För några år sedan var det här en ko- och hästhage. Nu växer här 7 olika druvsorter. Det finns naturligtvis mängder med olika sätt att ta reda på om en druva är färdig att skördas. Det mest uppenbara är förstås att ta en druva och stoppa den i munnen. Det finns olika sätt att lösa det där med vin på glas. Det här är Sveriges blåsigaste vinprovning. Vi står här ute på i trafiken och snart via Finistan. Kan det lugna sig lite?